Kutta, har hon kommit hit? Ja, det skulle jag vilja veta också. Hur kommer det sig att ni ut och kör med min säng? Varför är jag med? Låg fröken i sängen då? Ja, tänk att jag gjorde det. Jag är ingen möbel. Kan man köra omkring med hur som helst inte. Men vem som har sagt till om det här? Det har arkitekten gett ord om. Alltså den. Vill ni vara snäll och köra hem ögonblickligt till Hasseholm? Okej. Okay.